12-16 vad är frågan? Bilden visar läget av en luftballong, en dykare och en ubåt. Vilka avstånd svarar mot 200? Subtraherar med negativ 50. Så ska vi titta på A. Spännande. 200. Subtraherar negativ 50. Då pratar vi om avståndet mellan luftballong och dykaren. Heter det, va? Ja, dykaren. Det var den vi pratar om. Alltså, ser ni? 200 subtraherar med negativ 50. Så den här avståndet mellan luftballongen och dykaren. B. Jag behöver inte skriva. B. Vad blir det? 200. 200. Subtraherar med negativ 50. Då är det, de är lika, så blir det 200, addera med 50 istället. Så blir det 250, jag hoppas jag kan skriva meter här. Så ser man här, upp, från 200 till 0 är det 200, så från 0 till 50, eller negativ 50 är det 50 igen. Det är därför det är 250 meter. Avståndet är aldrig negativ. Ska vi titta på C. Ja, det finns ingen C, men däremot det finns 12-17. Jag tror jag ska göra det också. 12-17. Ja, jag gör det på nästa istället.